Kan du berätta lite om bilen? Porsche GTR S4. Okej. Okay. Kan vi få se hur det ser ut när det lyser? Där fram, så ja. Kan vi få se där bak? Oj, oj, oj. Snyggt alltså. Det rinner väl. Mm. Här. Kör du lite cab idag alltså? Mm. Och S4. Mm. Är du nöjd? Mm. Va? Oj! Den tog sig på batteri.